Ja, nej, men välkommen till dagens jakt. Skönt att vi är så många idag. Vi ska ju jaga idag vildsvin, rådjur, räv, jävling som vanligt. Älgkalv om det kommer en, vilket jag inte tror. Men om det kommer en så får vi ju nypa den. Inga vuxna. Men det är Håkans Milou som vanligt. Tänk på säkerheten såklart. Och så ska vi hitta ett pass till Tim först. Vad har du suttit hittills? 11? 2, 11 och heter den 12 som är när man går upp för tennisbanan där och på höger, precis. Okej, det har du också suttit. 11, inte det. 11 är den till höger. Mm. Ja, då är det 11 jag har varit på. Ja. 12 är klar. Okej. Men, nej, men då kör vi så. Jag hör av mig när vi är redo. Ja, gud ja. Ja. Kör, parkera längs häcken där. Skitjakt. Skitjakt. Så är det bara bakom huset. Ja. Hej Milou. God morgon. Ska du jaga rådjur? Hej Milou. Hej Milou. Hej. Ja. Hej. Ja. Är du taggad? So now I'm on my way to the stand. So wish me luck. So here's my stand for today. So we'll see what goes. Okay, the dog is quite far away. The dog is down here and start searching. But I'm all the way up here and we have not heard a single bark yet, so we'll see what happens. Now the dog starts barking. So now the dog is barking. And we have 3 roe deer on the move. They just went by one of the shooters. The whole thing has been speeding up. The dog is driving this way. And there's 2 shooters in the line. So we'll see if they can take their chances. So this is going to be interesting.
Har du tagit ett rådjur, Milo? Är du duktig? Jag var duktig. Vilken fin liten bock. Jäklar vad fint. Den ser nästan ut som en vit svans. Jag är gladare än för någonsin som jag har skjutit. Det här är den lilla som kom. Det är en vitsvanshjort. Åh jävlar! Ja. Men vilken knorr hörru. Ja, Oj, grym poluppsättning på den här. ja alltså jag är gladare för den här än för någonsin som jag har skjutit tidigare. Ja, jag förstår. Det är så himla kul. Nej, det var faktiskt perfekt. Det kom. Jävla lycklig alla. Ja, men jag tittar på telefonen så ser jag. De tar kurs mot oss, mot Pablo och mig. Får se hur det går. Sen ser jag dem i slutet av tätningen så kom de ut och står där bägge två. Pablo såg dem också. Och så tittar de och tänker oj vad de går nu, vi får se. Så tar de raka kursen mot mig och jag bara så osäkra sikta. Och sen har de lite fart. Och så precis när jag vill vissla fast dem, då stannar de i en sänka. Bägge två. Och så tittar jag mot mig och tänkte, nej men jag sparar geten. Och så såg jag att han var lite krokig. Jag trodde det var den som hade hornen av. Ja. Så jag siktar bara och sätter i bågen. Ja. Det är bra starkt. Och sen springer de båda iväg. Och var så, men och så stannar de till bägge två lite längre bort i tätningen. Och så siktar jag, så ligger han och tittar lite så. Och hon står bredvid och kollar efter hunden. Så kommer hunden, så jag siktar. Sen skruvar jag upp förstoringen. Och jag tänkte fånga av honom. Han är så gärna. Ja, och då tittar jag igen. Då var han borta. Och så ser jag bara en rumpa som stickar. Men det var ju som geten. Så sen kom Milou, spåra och sen stannar hon hos honom. Så kunde jag stoppa hunden också. Suveränt. Ja, och dessutom tror jag att jag hade på film. Fan, var det en hagelsmäll eller var det en kula? Jag Det hörde var en inte. kula. Var det kula? Jag hörde knappt. Det var... Nej, jag hörde fan inte Ja, heller. Håkan frågade om jag hade ljuddämpare eller inte. Lätt jävla Det skumt. var kopparkulan. Kopparkula, ja. Men bra att de inte ramlade av den. Hornen. Jag har snotigt om de ramlade av den. Ja, det hade varit. Men jag såg ju att han hade horn så. Annars hade han kom ju först. Och sen geten kom sist. Annars hade ju tagit sista djuret om han inte hade haft horn på. Men det var så jäkla Det coolt. där är ju fan. Ja, den där är ju... Det ska vara lite alltså. Det var ju skithäftigt. Ja, verkligen. Som planerat. Ja, exakt. Men håll upp hornen igen. Ja, jag skäms lite för att jag haft så flyt, men nej, det kunde jag inte låta fingret vara rakt. Det gick inte. Nej, Jag har aldrig sett ett liknande. Tofs på den här. nej, inte jag heller. Dessutom. Så Bara en jävlar. parentes. Mäktig tofs. Tillståndet. Ja, tillstånd. Ja jävlar hörni.